Hej, jag heter Elin Kero och välkommen till min trädgårdsdagbok. Maj är här och så också den mest magiska tiden på hela året. Som den stora årstidsstyrkare som jag är så känner jag också att den här månaden är helig. Jag vill alltid leva ett liv där jag är här och nu, men extra mycket just nu. När hela naturen slår ut och varje dag kommer med något nytt att vila ögonen på. Jag vill se varenda steg och inte missa någonting. Och snart är det dags för trädgården att få blomstra. Att jag hade så svårt att ens dra upp en, nu har jag dragit upp alla. För att jag vill känna på hur det känns. Det är en sån mörk, regnig och dyster fredag i maj idag. Och jag tycker att det är jättehärligt. För det betyder att man får en liten paus, tycker jag. För att när det är superbra väder varje dag så känner jag att jag måste passa på att göra en massa grejer. Och så kommer en sån här dag och då känner jag bara att nej, idag behöver jag inte göra någonting. Och det är jätteskönt. Ni är många som är jättegulliga, som vill hjälpa mig och tipsa mig om saker som jag kan göra för att min odling ska gå bättre och för att jag ska få ett bättre resultat och så vidare. Jag är dock en del av en skara människor som älskar att lära mig genom att testa mig fram. Jag är inte det minsta rädd för att göra fel. Snarare så är det så att jag vill göra fel. Det är en del av min resa att liksom så här, få använda den här uppe. Jag älskar liksom det kluriga i att göra någonting och se vad som händer. Och blir det dåligt så behöver jag problemlösa. Bara, vad var det som gick fel? Vad kan jag göra för att rätta till det här? Det är liksom som att lösa ett schysst pussel. Alltså jag bara, nej, den passade inte där, men den passar där. Och nu gick jag framåt asmycket genom att göra den grejen. Jag blir liksom inte frustrerad av att saker inte funkar, utan det hjälper mig att komma framåt. För mig är att lära mig nya saker som att titta på en serie som jag tycker väldigt mycket om. Det vill säga att jag tittar på den i kronologisk ordning. Första avsnittet, andra avsnittet, sen tredje avsnittet. Och jag spolar inte fram till 8:e avsnittet för att se vad som händer där. Jag tar allting i sin ordning. Man har ingen aning om vad man har framför sig. Helt plötsligt så kan det hända värsta plot-twisten och det gör bara allting ännu mer spännande. Att få reda på saker i förhand är lite som att bli spoilad i den här serien. Jag kommer få reda på saker tids nog, men jag vill inte veta det på förhand om ni är med på vad jag menar. Så jag vill egentligen bara be om att om ni ser mig göra en fel i en video, vilket jag kommer göra många gånger, för jag är fortfarande relativt ny på det här. Låt mig göra fel bara. Jag är precis där jag ska vara. Och med det här sagt så vill jag inte att någon som har tipsat mig ska känna sig dum. Alltså det är absolut inte. Jag tycker verkligen för djupet av mitt hjärta att det är jätteomtänksamt av er att dela med er. Och ni visste ju inte. Alltså ni har ingen aning om hur jag funkar eller någonting. Så hur skulle ni kunna veta? Så att därför så sitter jag nu ner och berättar i alla fall. Så vet ni. Så här ser min odlingsstation ut just nu. Jag har bytt från att förut ha trästolar här under till att hämta min Alex-hurts från Ikea. Så nu kan jag smidigt nog typ rulla ut den här. Ifall jag behöver komma åt här bakom och öppna fönster och komma in med vattenkannan här och sånt. Men jag inser ju att till nästa år så kommer jag behöva ha en hylla som är mycket bredare. För att jag får inte plats med någonting. Så känns det. Det är så knökat här och jag har så mycket i resten av fönstren också så katterna får inte plats. Och för att katterna inte får plats så försöker de hoppa upp ändå. Och de som aldrig brukar göra sönder saker hade sönder 2 utav mina favorittallrikar. Ja, det fick jag för det. Här längst upp har vi min zinnia. Som jag märkte upp jättefint de olika färgerna först. Men nu har jag helt tappat det och de är helt mixade. Som allt annat. Här på rad 2 har vi alla mina aster.
som verkar chilla och må bra här. Här nere har vi riddarsporren. Också living the dream. Och så har vi salvia, rosenskära. Vad fan var det nu igen? Vi har också här på fönsterblecket och på bänken fast nedanför hyllan. Ja, ni ser. Sen har vi mitt andra fönster. Där vi har rosenskära. Vi har dahlia. Sen har vi 2 dahlior här som har fått jättemycket rötter. Om ni ser. Men det kommer ingenting. Så jag vet inte. De får stå där. I mitt andra pyttefönster så har vi ännu mer dahlior och de här. Kolla på de här! De trivs ju hur bra som helst. Så att jag ser så mycket fram emot att få plantera ut de här. Herregud. Poppy, jag är så taskig mot dig. Jag har tagit din plats. Med alla mina sådder och stackars krukväxter. Du vill ju sitta i ditt favoritfönster. Du ska snart få göra det. Här har vi alla mina luktärtor i alla fall. På rad. De har jag toppat 2 gånger nu. Så nu jädrar ska det buskas till. Vad tror vi? Flytta på dem fort som fan. Jag tycker inte om det här. Nej, exakt. Min sallad också. Börjar få sina riktiga blad. Look at that. Min sallad, min spenat. Sen har vi mina stackars kallsådd då. Rosenskäran. Stendöd. Det började med att det kom frost och de dog. Så nu har de bara stått här för att jag ska visa er. Samma sak med min vallmo. Goodbye. Sen har vi min ringblomma. Den klarade sig som tur är. Så den ska vi ställa fram här nu. Mitt stora problem det är ju att alltså det som inte syns, det finns inte för mig. Alltså jag kan inte ens ha liksom förvaring som är alltså en vanlig låda. Det måste typ vara genomskyllnigt för att jag ska komma ihåg att det är där. Jag vet inte om kallsådd är någonting för mig av den anledningen. Att den ska sköta sig själv så mycket att jag glömmer bort den. Och att den inte står med de andra grejerna och då glömmer jag bort den för det. Eller så hade jag bara otur. Att jag inte tänkte på att det kunde bli frost och mina lock inte var tillräckligt på. Jag vet inte, de var ju till och med på. Men vad är det? Vad fan är det? Rest in peace, rosenskära. Nu strör vi ut i aska. Strör. Dunk. Sorry. Vallmo. Till alla de stackars små växter som aldrig fick leva sitt liv. Ja. Oj. Feeling good. Igår så hade jag sån misär. Och idag var enda skillnaden är att jag är ute.
Då är det dags för lite direktsådd. Det är vi spänd på. Jag har typ glömt vad det är jag har för någonting. Så det får vi ta fram. Det är ju mitten på maj nu så jag hade egentligen kunnat börja direkt så för typ en månad sedan. Men jag har ju haft tulpanerna här i de pallkragarna som jag vill direkt så i. Det kanske inte var så genomtänkt, jag vet inte. Längst fram i de här små ska vi ha lite ätbara. Så då har vi framförallt mangold och plocksallad. Vi kör spenat också. Min favvo. Sen så har vi kryddor. Dill. Och koriander. Så då har vi lite blommor. Vi har spånadslin, sömntuta, alltså den är jag så taggad på att se hur den kommer se ut. Jag har krasse, även fast jag inte tror jag ska ha dem i pallkragarna, men vi kanske kan så det i en kruka. Och så har jag lite kvar av min valmo som dog i kallsådden. Flower violet green, lily of the valley on my knees. All the things I left behind, save this little place in my mind. I don't wanna lose you. Jag har 4 pionplantor här och förra året så kom det bara en enda blomma på alla de här 4. Jag ser redan nu att det är så många på gång. 1, 2, 3, 4. Nu orkar jag inte kolla så noga men liksom 5, 6, 7, 8, 9. Alltså det här kommer bli så fint! 10. Oh my god, alltså oh my god. Jag är lycklig nu. Kolla! Gud vad den kommer blomma i år. Eller de. Oh. So excited. Här står jag och är inte riktigt i mode. Men jag ska försöka. Det är liksom en utmaning som jag har för mig själv för det här året. Det är att jag ska filma även när jag inte är på humör. Det är liksom oftast det som gör att jag har så svårt att liksom posta regelbundet. För att jag har så många dagar när jag är inte i mode för att prata. Det kan verka som att jag är typ ubersocial hela tiden bara för att ni får bara se mig när jag är det. Men ja, just nu lite under radarn egentligen för att jag har haft en lite bråkig vecka. Det har varit känslor upp och ner. Jag har haft PMS. Jag har haft ett stort fotouppdrag som har tagit mig hela veckans kraft och lite till. Så att jag har varit på så här minus 32
i energinivå. Hade jag varit en simgubbe så hade jag varit på röd längst ner där man varnar för att liemannen ska komma liksom. Energi. Nu har jag haft en dag innan det här som jag har chillat och jag har chillat halva dagen idag också. Jag bara kände att jag kan inte ligga där inne och ruttna. Utan man kan ju också få energi av att vara i trädgården. Så jag tänker att det är jag nu. Bland annat så är det då en rabatt som jag ska gräva ut och göra lite bredare. Nu ska vi se. Och det är den. Ni ser att jag har ställt upp en liten sten där. Jag har en sten. Jag har typ 3 stenar över som jag köpte på när vi höll på med uteplatsen. Jag tänkte att jag kan göra den en sten bredare. Så får vi plats med lite mer här. This life of time that's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands, it is all in our hands. With every field and rising sea, can hear the sounds of all, and with every change we'll always be where hope's not lost but found. It is all in our hands, it is all in our hands. Hör ni hur det smattrar? Så mysigt! Ni vet att jag älskar att vara ute på kvällen. Jag älskar också att vara ute när det regnar. Och när det precis har regnat. Eller precis innan det ska regna. Det är någonting med att man typ inte ska vara ute. Som gör att det blir ännu härligare att vara ute också. Jag kan inte riktigt förklara det. Jag trodde verkligen att jag skulle ha planterat ut mina sådder innan vi avslutade den här videon. Men jag inser ju att förra året var en ovanligt varm maj. Och att det var därför som jag planterade ut dem med start 7 maj tror jag. Hade planterat ut allihopa vid det här laget. Och vi är inte riktigt där än. Det ser ut som att det ska bli runt 2 grader på natten nästa vecka och jag vågar inte chansa. Men vi vet i alla fall att i nästa video så kommer det bli dags att plantera ut. Och jag har också egentligen en del projekt som jag skulle behöva göra innan jag gör det också. Som jag kanske kan få chansen att göra nu då. Men mina luktärtor behöver stöd för det första. Inte ett slafsigt stöd av pinnar och snören som inte håller för stormen. Utan jag kommer behöva göra med jordankar och hela kittet. Så kanske att jag skulle satsa på det nästa helg. Att bygga det. Eller om jag ska lyckas ta med min mamma redan imorgon och i alla fall inhandla virke. Jätteroligt tycker jag i alla fall att ni har velat hänga med mig i ännu en trädgårdsdagbok. Gilla gärna om ni tycker om de här videorna och så ses vi snart i en ny video här på YouTube. Hej då!